Vi skulle bestämma också k och m. Så i den här nu då. Vad säger jag? Så k är lika med negativ 7. Och m är lika med negativ 4. Och här k är lika med 2. Och m är lika med negativ 9. Och här k är lika med 4. Och m är lika med 6. Och här k är lika med negativ 3. Och m är lika med 8.